Bilar Personbilar Jag avskyr personbilar. Eller rättare sagt med åren så har man väl börjat avsky att äga en personbil. Men, säger ni genast, du är ju bussförare, det är klart att du kan inte är avsky bilar. Det är ju... Va? Men det är inte samma sak. Låt mig beskriva en viss skillnad mellan de två. En buss den är 2,55 bred. Det är inte en personbil. Det är en utmaning att tränga sig förbi och runt och genom med en buss. Den är 3,30 hög. Det är inte en personbil. Bussen är dessutom 14,5 meter lång, det vill säga tre gånger längre än en vanlig personbil. Den väger 16 ton, det vill säga som 10 personbilar. Och då pratar vi att jag inte ens har fått in några passagerare. Nu. Kan ni tänka er alltså de här måtten och så placerar vi dem på samma ställen där vi kör personbil och där många utav bilisterna inte ens kan ta sig fram. Där ska vi köra med våra bussar och vi ska köra bra. Det är en utmaning. Det är kul, det är, som, ja, det är som ett strategispel att köra buss. Att eh, köra personbil, ja det är väl som Fia med knuff utan tärningar. ungefär. Det hela började givetvis någon annanstans någon annan gång. Det var storebrorsan. Han, hur ska vi beskriva honom lättast? Det var en man som var självlärd. Han kunde allt om bilar, trodde han. Han tyckte det var det roligaste som fanns, att skruva sönder och ta isär och bygga ihop och bygga ihop annat och sånt. Och han skulle givetvis också då ha en åsikt att alla skulle tycka som han. Så en söndag det var minus 16 grader ute så fick han för sig att jo, men vi tar och byter folkvagnsmotorn. Vi hade en folkvagn, jag tror det var en 64 eller 60. Det bör nog ha varit en 65 förresten för det var 12 volt system. Att man ska behöva komma ihåg sånt här fortfarande. Va? Och varför ska ni förresten? Nåväl, tillbaka till februari söndag. Nu är det så här att inte fick vi andra sitta inne, i alla fall inte jag, sitta inne och njuta av värmen. Utan det var bara ut, ta på sig så mycket varma kläder man hade och ut och byta motor sex gånger. För att det var kul. Nu tyckte inte jag det var kul men jag hade antingen det att välja på eller bli sönderslagen och blå och gul över hela kroppen och även om det är Sveriges flaggor så vill inte jag ha det på kroppen. Och dessutom när vi väl var färdiga sista motorbytet och då satte vi tillbaka originalmotorn igen så att i stort sett så hade vi inte gjort någonting. Från den dagen började jag fundera på hur man enklast kunde mörda min bror och då förstår ni kanske hur allvarligt jag verkligen avskyr personbilar. Successivt har jag kommit till att avsky att äga en personbil. Om någon annan har en personbil, är okej då jag åka med. För jag tycker inte det är mycket nytta av dem. Man kan lika gärna ta bussen, eller hur? Ja, då är det ju problemet nu att nu kör jag den där bussen som jag måste ta till jobbet och då kanske jag måste först komma till jobbet för att ta bussen så att jag sen kan komma till jobbet. Ja, ni förstår. Så då har jag hoodies. Min bil kallar jag för hoodies. Genom att kalla den med ett namn så blir den dessutom lite mer personlig. Men Hoodies är som alla andra, det är den sämsta spargrisen som existerar i hela världen. Och ni vet ju själva, om någonting går sönder, ja då är det säkert någonting som är dyrt. Och det är dessutom mitt i vintern så det är kallt. Och sen ska vi inte prata om vinter och sommardäck och vi ska inte prata om besiktning. Mm. Men sen är det också så att det är tråkigt att köra bil. Jag har haft turen att mina äh, fästmöer som jag var tillsammans med, de har alla gillat att köra bil så jag har alltid fått sitta och åka, underbart. För själv tycker jag att jag är så pass dålig bilförare, som jag, jag slappnar av och jag måste koncentrera mig hela tiden. Det är mycket roligare med bussen just därför att det är ett mer ansvarsfullt plus att jag får betalt för det. i och för sig. Sen finns det ju andra problem med bilismen. Vi har ju det här med trafikregler som bara gäller när inte det inte finns någon trafikövervakning. Det vill säga när polisen är borta så finns det inga trafikregler. Jag går inte in mer på det. Och sen kan man ju också undra varför det alltid är en man bakom ratten. Så fort man ser ett par på väg till något supermarket eller någonting så är det mannen som stiger ur bilen och låser den medan kvinnan stiger runt. Och sen tillbaka till samma saker tillbaka. Ja så såvida inte mannen förstås är bakfull och det är söndag för då får hon köra, vad snällt. Ska vi dra in i djur och natur? Visst vi påverkar väl den på alla möjliga sätt. Men jag tänker ju mest på att det är djuren som springer på vägen. Och där är det ju inte så vanligt. Där vill vi ju inte ha dem, nej. För det är ju så. Det är ju alldeles för många bilar egentligen, visst är det. Men sen har vi ju problemet. Vill man bo utanför städerna då är bilen ett måste. Ett absolut måste dessutom. Så man behöver den men man behöver ju inte gilla den.